Hej! Nu ska vi subtrahera polynom. Och att subtrahera är snäppet svårare än att addera polynomerna. Här är igen min skål med mina kulor. Där är fyra stycken blåa och tre stycken lila. Och härifrån nu vill jag ta bort den här mängden. Det vill säga, jag vill ta bort två stycken lila och en blå från den här skålen. Alltså, om jag ska skriva ett uttryck för det. Så från fyra blå och tre lila så vill jag ta bort den mängd som jag har i den andra skålen. Jo, en blå och två lila. Det vill säga, den där mängden ska jag ta bort härifrån. Då tar jag bort alltså en blå och två stycken lila. Hur jag ska kunna uttrycka det där matematiskt hamnar lite utanför där. Den första parentesen gör du alltså ingenting åt. Fyra blå plus tre lila. Men jag ska ta bort en blå och jag ska ta bort två stycken lila. Alltså ett minustecken framför parentesen gör att du byter tecken på det som finns i parentesen efteråt. Så när du lämnar bort parentes och det här minustecknet så byter du tecken på det som finns i parentesen. Och sen igen. Förenkla, du slår ihop likformiga. 4b minus 1b, då blir det kvar alltså tre stycken blåa där. Och 3 lila minus 2 lila, det blir en lila kvar där. Och så där förenklar du alltså när det är fråga om att subtrahera. Vi ska ta några exempel. Första parentesen, 3a minus 2b. Och sen därifrån ska tas bort a plus 4b. Steg 1, fixa bort parenteserna. Här framför är det ju ett plus, alltså. Det händer ingenting med tecknena i parentesen. Men här är ett minus. Så de här båda termerna byter tecken. Det blir alltså minus a och minus 4b. Det var steg 1. Steg 2. Slå ihop likformiga termer. Alfabetisk ordning. 3a minus a som är 2a. Och sen minus 2b minus 4b. Som är minus 6b. Och kortare än så där kan ni inte göra det. Det är svaret. Följande. Här är ett plus framför parentesen. Så det är bara att lämna bort. Så 5r plus s. Här är ett minus framför. Så när du tar bort det tecknet och parentesen. Så byter du tecken på allting i parentesen. Så minus 7r blir till plus 7r. Plus s blir till minus s. Det var steg 1, att fixa bort parenteserna. Steg 2, slå ihop likformiga termer. 5r plus 7r är 12r. Och sen plus s minus s, det blir 0. Så det skriver vi inte ut. Så där är svaret. 12r, så förenklat så långt det går. Lycka till med att subtrahera.